Då var det dags för loppis igen. Solen skiner faktiskt här nere i södra Sverige. Det har varit galet fint väder denna veckan. Upp mot 25 grader skulle jag nu vilja påstå. Vilket gör att förhoppningsvis blir det mycket folk på loppisen som faktiskt fortsätter. Den här bakluckeloppisen, alltså den håller på till och med oktober tror jag. Kanske till och med november, jag är lite osäker där. Men loppisvideosarna tar inte slut. Likea videon in på våra sociala medier. Och som vanligt i den här videon så kommer vi ge bort ett spel. Så vi får se vad ni ska skriva där. Så tummen upp! Kostar era spel? Kostar de spelen? Nu kör jag för 100 stycken. 100 stycken, ja. Och Xbox 360? 200. Funkar den och så, den 360? Jag har inte kollat den, men jag ska funka. Ja. Senaste ja. Sen vet jag inte om alltså, alla sladdar är HDMI, strömsladd. Det är väl allt man behöver. Ja. Ja, det är ju bara USB och LAN. Ja, precis. Jag köper den av dig. Slänger du med den för 250? Det är det så. Alltså 360, 250 allt. På baget då? Ja, alltså 200... Ska jag inte ha det? Nej, jag tror inte det. Då kan vi ta det för 300. Vad kostar? Ja, kör. Vad kostar den kostar? Ja. Vad där är det för? Just the fuck out of the color. Ja. Jag ska kolla sen. Det är lite mätta, det känns så. Vad har du? Det är min mätta. Kostar Buzz? Men han pratar på polska. Okej. Men du kan ta på 30. 30. Han fungerar, men prata på polska. Ja, okej. Okay. 20. Du måste bara tvätta. Jag kör på den. Ja, okej. Nej. 30, tack. Tack. Okej.
Mm. Ja. Och den kostar 10 kronor hela potten. 10, ja. De är små goda på... Ja. بس حمزة واحد ثاني للشتي الصيف وبعدين شتي Panshala. Kostar de två? Ge mig 50 kronor. Jag kan ge dig 30. Okay. Tack. Alexander, den skamlösa prutaren. Berätta gärna vad ni känner för just prutning. Brukar ni göra det? Vad tycker ni när någon prutar på dina saker? Jag har inga problem med det. Bara man har god ton och gör det på ett snyggt sätt så tycker jag inte det är så farligt. Men jag vill inte spendera mer än 30 kronor på just de här figurerna. Så att berätta och skriv gärna vad ni tycker. Kostar den? 30. Toppen, tack så mycket. Klar, du håller det väl i? Vad kostar den? PlayStation? 400. Är det några spel eller handkontroll? Inget, bara detta. Ja. Det här är väl något sånt typ spel eller handkontroll. Ah, okej. Okay. Ja, det är sånt man har ett litet memory. Jaha, den är lite chippad typ. Eller? Nej, det finns inte ett fan vad den är. Liksom. Ja. Men söker för hon inte in i någons byxa. Den kanske. Nej, ja. Okej. Okay. Ja, tack. Har du ett
Ja. Det är snett av båda och väg P3 med... Ja. Ja, kan man kolla det ju. Ja, tack. Det som händer här är ju episkt. Först får man syn på en PS3 för 400 kronor utan sladdar och spel. Sen kommer det en broder och säger, här borta lite längre ner så finns det en PS3 med massa spel för 300, så kolla den. Nej, underbart. Älskar människor som gör så. Vad kostar PlayStation? Allt 250. Men de inte tillhör det. Nej, okej. Okay. Den har ingen sladd, eller? Nej. Jo. Vem sladdar du? Jag köper det 250, ja. Men ingen är handkontroll, eller? Nej, okej. Jag trodde det är de, men nej, det, nej, okay. Det funkar inte. Nej. De funkar men, inte med VF. Men den och spelen köper jag, ja. Absolut. Har ni Switch förresten? Ja. Så, tack så jättemycket. Tack. Vad kostar den? Harley... 250. Den var häftig. Den är helt ny. Ja. Med alla grejer. Cool. Den är fin. Ja, det var cool. All right, tack. Tack själv. Modo. Ja. Morgonen börjar riktigt bra. Vi går vidare här nu på Södra Esplanaden i Lund. Vi får se om vi hittar något mer. Jag önskar att de sålde denna 360-handkontrollen, den här fina gröna som jag aldrig har sett innan. Jag önskar att de sålde den separat. Det var dock en spricka där i ena spaken som var ganska sliten. Men ändå, aldrig sett den färgen innan. Skitcool! Kan de inte bara göra en serietidning istället av detta? Bilder från film. En Monkey King. Jaha, ljudbok. Mm. Den ser man aldrig faktiskt. Jag vet inte värde på den, men jag kommer nu köpa den faktiskt. 25. Den tar vi också. Lustigt nog hade jag inte denna. Vet inte varför jag har spelat, men hade inte den. Nice. Och en sjuk. Den är lite kul också. FIFA 2000. Cyclone Filter. Disk 2 av 2. Jag hade båda skivorna att äta. Nu köpte jag. Ah, ja. Okej, magisk loppishelg. Äntligen kunde jag fylla 2 kassar med goodiness. Vi hoppar rätt in i den, men ge denna gärna en tumme upp.
Ett av de här spelen ska vi faktiskt direkt börja med att lotta ut till någon som tittar på denna videon. Och skriver kommentaren Rayman. Det räcker med Rayman så har ni chans att vinna Rayman M till PlayStation 2. Så trevligt om man saknar den i sin Rayman-samling. Rayman M, skriv Rayman i kommentaren följt av något annat trevligt kanske, så är ni med i utlottningen av detta spelet. Trevligt! Vi har mycket nice, vi har lite så här onödiga köp kanske. Vi kan väl börja med ett hyfsat onödigt köp, men när man stöter på en buzz så har jag svårt att hålla fingrarna i styr för att de är så jäkla coola, de här figurerna. Den här är polsk, den är smutsig, den är i ganska taskigt skick. Den snackar polska då, ja. Ska vi höra lite polska? Nej. Ja, det summerar väl i sig lite grann så här, skicket på den där. Men 30 kronor gav jag. Lite onödigt. Jag tror inte den är värd särskilt mycket mer faktiskt, just eftersom den är polsk. Inget emot polacker då såklart, men den svenska marknaden kanske. Man vill ha en svensk, möjligtvis engelsk. Vi har en Venom. Denna är från 2010. Den köpte jag tillsammans med den där symbiot Spider-Man. Tobey Maguire. Den ska ju faktiskt stå på en sån här platta, men ja. Jag gav väl 20 spänn tror jag för de två. Så här, lite onödigt, men man kan ju ändå displaya den lite snyggt i hyllan. Sen tycker jag inte den är så här snygg egentligen, men den hängde med. Sen har vi en Captain America för typ 20 eller 30 kronor. Vi har en Schleich-häst utan öron för 10 spänn. Så här, jätteonödigt köp också. Vi har två PS4-spel för 50 kronor på båda. Vi har Black Ops och vi har Call of Duty Infinite Warfare. Jag såg en 360 bundle. Frågade om jag kunde köpa Black Ops 2 för 20 kronor, vilket jag fick. Och de här är ganska spikade just nu faktiskt. Jag ska inte säga att de är värda 200 spänn, för det vet jag inte. Men jag tror att jag har sett några som går upp mot det hållet. Så bra köp för 20 spänn. Vi har lite grann en klassiker. Nu filmar jag inte just detta, men jag frågar, vad kostar FIFA? Och han sa 20 kronor och jag gav honom 20 kronor. Jag vet inte riktigt varför faktiskt. Jag har haft en FIFA-sug på senaste. Jag är lite sugen på att köpa den nästkommande FIFA som inte heter FIFA. Men så där, jag vet inte riktigt varför. Men ja, 20 spel. Fan. Onödigt. Sen hade vi Tetris. Det var lite fler DS, 3DS-spel. Mycket Lego, 3DS och sånt där. Som hon vill ha 100 kronor för. Jag frågade vad hon vill ha för det. Och så hon 50. Så det tog jag faktiskt. Aldrig stött på eller sett detta innan. Bra köp tror jag ändå för 50 kronor. Vi har två PS2-spel för 10 kronor totalt. Och det ska ju som sagt lottas ut, va? Sen har vi en 360 bundle för 300 kronor för allting. Inklusive GTA 5 och The Crew 2, som jag tror är ett uppskattat spel till Xbox One. Två handkontroller, alla sladdar som behövs. Det är en S-modell på 360, så 300 spänn för att det tyckte jag var appartigt, jag köper det. Sen har vi det bästa. Det är PS3 Slim med alla dessa spelen för 250 kronor, hör och häpna. Då var det så att först stötte jag på, jag tror ni ser detta i videon, först stötte jag på en PS3 utan sladdar, utan handkontroller, utan spel, utan någonting som de vill ha 400 kronor för. Sen kommer en väldigt trevlig herre och säger att det finns ett PS3 där borta med massa spel för 250 kronor, gå och köp det istället. Inte för att jag hade för avsikt att köpa det för 400, men det var jäkligt schysst av honom att säga det. Så jag går tvärs över loppisgången, stöter på detta paketet, frågar vad de vill ha 250 kronor och jag bara, ja men jag tar det. Alla spel är i jättebra skick, alla skivor är jättefina. Förutom ett. Men jag tänker så här, vi gör väl en snabbis. Massa Lego-spel. Vi har mer Lego, Marvel Super Hero Squad, NHL, Skylanders Imaginators. Är väl populärt på den amerikanska marknaden tror jag, inte svenska. Om jag har detta. Aero Conflicts, Motorstorm, Baya. Motorstorm, älskar detta spelet by the way. Little Big Planet 2. Angry Birds, Star Wars, 50-100 spänn kanske.
Detta hade en crack i sig, skivan. Så det är lugnt. Men Cars 2 samt Race4Rama, Pro Evolution Soccer och Tomb Raider där. Det var jäkligt schyssta säljare vid det här bordet. De sa också att, bara så du vet, de här handkontrollerna tillhör inte PS3. Men vi kan kasta med dem som en bonus. Jag bara, jajam, betala dem. Så jag ser inte riktigt vad de kastar med där i påsen. Men jag ser här nu i efterhand att det här är ju trådlösa PlayStation 2-handkontroller. Ska faktiskt testa om de fungerar. Så att de har ju batteri där i sig. Och ja, de kanske funkar jättebra. Jag vet inte. Men jag ska testa dem i alla fall. Så där har ni det. Vi har lite brädspel, tjuv och polis och gris. Så där har ni det, mina vänner. Tack så jättemycket för att ni kollar på denna videon. Subscriba, gilla videon. Och glöm nu inte, är ni intresserade? Oj! Är ni sugna på att vara med i lottningen av utlottningen av Rayman M, så skriv Rayman följt av en kommentar som ni själv behagar. Så är ni med i den lottningen. Ha en kanonhelg. Vi ses i nästa video. Nörderiet is out!